Nu går vi vidare i programmet här på Globala torget. Vi ska ta upp ett helt annat ämne som handlar om ungas deltagande i biståndspolitiken. En ny rapport har kommit om detta som vi ska få veta mer om. Så att vi hälsar välkomna på scenen ifrån KFUM. Nathalie Vukmarnic och Hanne Karlsson, välkomna upp. Hej och välkomna till det här seminariet som jag och min kollega Nathalie kommer att hålla i. Vi är här för att i veckan så har KFUM lanserat en rapport om ung makt i utveckling. Det gjordes bara för några dagar sedan och vi är otroligt glada att få vara här på bokmässan och presentera nu inför en live-publik. Direkt efter den här genomgången så kommer vi ha Tea Time som är i den delen av det globala torget, dit ni gärna får komma och ställa frågor och prata vidare med oss om ni har funderingar och tankar kring det vi kommer att presentera. Mitt namn är Hanne Karlsson. Jag är trainee på KFUM Sverige med fokus på ungas delaktighet i det globala utvecklingsarbetet. Ja, och jag heter Nathalie Vukmarnic och jobbar som projektledare i projektet Youth Empower som handlar just om att lyfta ungas roll i globala frågor och i utvecklingssamarbete. Yes. Den här rapporten som har gjorts har inte skrivits i något sorts vakuum utan den är en integrerad del av vad KFUM Sverige är och alltid har jobbat med. KFUM Sverige är huvudman eller representerar i det här fallet alla 150 föreningar som är i KFUM Sverige med över, ska vi se, 45 000 medlemmar. Så det är en stor rörelse. Vi är därmed en av Sveriges största ungdomsorganisationer och driver de här frågorna på nationell och internationell nivå. Vi har en väldigt bred verksamhet. Det är allt ifrån basketklubbar till scouter till mer tematiska grupper som jobbar med typ hållbarhet eller lokalt påverkansarbete. Så det är högt och lågt verkligen. Såklart har vi också en internationell aspekt av vår verksamhet och är en del av YMCA och YWMCA som är världens största ungdomsrörelse och världens största och äldsta kvinnorättsrörelse. Och genom det här samarbetet så har vi kontakt med över 170 länder och jag tror det är över 70 miljoner människor som vi når genom de här våra samarbetsorganisationer. Och alla de här organisationerna befinner sig i vitt skilda kontexter. Det är allt ifrån fredliga demokratiska samhällen till postkonfliktländer till länder som fortfarande befinner sig i någon typ av konflikt eller krig. Ja. Sammanfattningsvis, KFUM Sverige jobbar brinner för unga och har gjort det i mer än 175 år. Så det är en organisation med lång historia och vi vill fortsätta framåt också. Så vi brinner verkligen för ungas delaktighet och engagemang och det är därför den här rapporten har gjorts. För 2015 problematiserades resolution 2250 från FN som handlar om unga, fred och säkerhet. Och det är den som har lett fram till att den här rapporten har tagits fram och att vi driver de här frågorna som vi gör. Ja, den här rapporten är något av ett bidrag och vi vill gärna presentera den för er nu. Ja, vad ska vi gå igenom idag? Ja, vi ska få upp en agenda här. Det är Nathalie som kommer sköta större delen av presentationen och jag kommer inflika med lite diskussionspunkter och annat kul.
Så vi går igenom först varför ska unga inkluderas i utvecklingssamarbetet. Sen går vi in på bakgrund, syfte och metod för rapporten, hur den har tagits fram. Vi presenterar resultat, hur det ser ut. Och avslut, vi blickar framåt, hur kommer vi använda de här resultaten som vi har fått fram. Och sen därefter så är det dags för tea time som vi sa förut. Vi tänkte att vi ska kickstarta det här med att vända blickarna till er och ni ska få besvara en fråga genom att skanna den här koden eller skriva in den koden på menti.com. Jag hoppas att era mobilkameror når. Och då är alltså frågan, hur stor andel av biståndsstrategier nämner unga? Och det här är alltså bland svenska biståndsorganisationer, bra att lägga till. Ja, och ni har olika alternativ att välja mellan där. Ja, vi börjar få in några svar här. Spännande. Men innan vi visar resultatet från den så tänker jag att jag börjar berätta om så här, varför gör vi det här? Varför var vi intresserade av att kolla på hur unga nämns och porträtteras i utvecklingssamarbete? Så vi kan gå vidare. Och vår varför, alltså varför ska ungas inkluderas i utvecklingssamarbete, handlar just om det här, att unga är en väldigt stor del av samhället. Antalet unga har aldrig varit större än idag. En fjärdedel av världens befolkning är mellan 10-24 år. Och 9 av 10 av de här ungdomarna lever idag i utvecklingsländer. Unga är också efter gruppen kvinnor den näst vanligaste förekommande målgruppen i svenskt utvecklingssamarbete. Och unga pratas också om som den generation som ska driva de här frågorna och är nästa generation som drabbas av de beslut som tas idag. Så ungas tankar, behov och perspektiv är nödvändigt och en förutsättning för att nå hållbar global utveckling. Så om vi är överens om den premissen så blir nästa fråga, men hur görs det här? På vilket sätt inkluderas unga i arbetet för en fredlig, jämlik, demokratisk värld? När det kommer till just Sveriges utvecklingssamarbete. Och vi vill kolla närmare på gruppen unga i svensk bistånd. Hur nämns unga och porträtteras unga i utvecklingssamarbetet? Så i den här rapporten så har vi kollat på ungas delaktighet och inflytande utifrån nivåerna målgrupp, genomförare och beslutsfattare. Så på olika nivåer. Och kartläggningen omfattar både liksom projekt som genomförs men också de strategier som styr verksamheterna. Vi utgick från både kvantitativa och kvalitativa metoder. Så vi började med att genomlysa de strategier och de strategirapporter som styr Sveriges bistånd. Och det är 55 strategier och 56 strategirapporter som är liksom aktiva kan man säga. Så de strategierna är de som är aktiva nu under 2022. Och rapporterna är den senaste strategirapporten. Så antingen skrevs den under 2021 eller 2022. Och då använder vi oss av sökorden unga, ungdom, youth och young. Och kollade helt enkelt, gjorde en analys av på vilket sätt nämns unga och hur ofta. Sen skickade vi också ut en enkät till ett stort antal organisationer som arbetar med implementeringen av strategierna. Alltså med det praktiska arbetet. Och intervjuade ytterligare 9 representanter från olika organisationer. Och innan vi går in på resultatet så vill jag bara säga att det är hundratals organisationer som jobbar med utvecklingssamarbete i Sverige på olika sätt. Vi har inte frågat alla. Alla har inte svarat på den här enkäten till exempel. Så det här är som ett urplock av vissa för att ge en bild av hur det kan se ut.
Sen kan jag också berätta att vi pratade ju med representanter på de här organisationerna. I den här rapporten har vi inte undersökt vad unga själva tänker eller tycker i de här frågorna. Utan mer hur vi som jobbar med unga på olika sätt ser på utmaningar och behov och så vidare. Mm. Men vi går in på resultatet. Och då först hur det ser ut. Ni fick ju gissa tidigare. Rätt svar är 75%. 75% av våra strategier nämner unga på något sätt. Det är ganska en stor siffra. Men frågan är hur? På vilket sätt nämner de här strategierna unga? Ja. I 14 av de 55 strategierna som vi kollade på nämns unga inte alls. Och i enbart 7 stycken, 13%, beskrivs unga som beslutsfattare. Mm, den största gruppen var ju då målgrupp, som är den orangea tårtbiten där. Så unga beskrivs ofta som en prioriterad målgrupp, men också som en liksom utsatt grupp i kontextanalysen till exempel. När vi kollar på strategirapporterna så ser vi samma mönster där. Även om unga återfinns lite oftare som genomförare eller beslutsfattare, så är det fortfarande i mer än hälften av strategirapporterna som unga nämns som målgrupp. Och enbart i 6 stycken som beslutsfattare. Men det blir kanske mer tydligt om vi kollar på det utifrån aktiva och passiva omnämnanden. Där svart, röd och orange är liksom passiva, där unga pratas om som målgrupp eller mottagare av en insats. Medans grön och gul är liksom aktiva, där unga genomför eller är med och fattar beslut. Så då ser det ut så här, liksom, om vi plockar ut den. Det är även intressant när vi kollade på de här strategierna och strategirapporterna att kolla på med vilket sammanhang nämns unga. På vilket sätt. Och det vi kunde se då var att förutom att unga nämns som en passiv mottagare i sammanhanget, så var det ofta tillsammans med andra grupper. Det vill säga barn och unga. Eller kvinnor och unga. Unga klumpas ofta ihop med andra grupper. Och det riskerar att resultera i att båda grupperna egentligen glöms bort. Eller att insatserna inte blir specifikt inriktade utifrån den gruppens behov. Ja, vi kan gå vidare. Och vi tänkte kolla lite mer. Ja, vi tänkte bolla över återigen till er. Ni sitter ganska utspritt, men jag tänker att antingen pratar man med sin granne eller så tänker man vidare själv. På vilket sätt unga har makt och inflytande i din organisation eller i din verksamhet? För det här är ju någonting som vi kommer ta upp senare. Så ta någon minut att tänka efter eller prata med grannen, även om det är en okänd. Så återkommer vi. Yes, hur ser det ut i ditt sammanhang där du befinner dig? Vi fick en fråga här om definitionen av unga, vilken åldersgrupp. Och den är också klurig. Det var en del som kom fram i kartläggningen. Att vi definierar unga på väldigt olika sätt. När vi gjorde den så använde vi oss av FN:s definition. Som är 16-30, tror jag. Om jag inte säger fel. Men det var verkligen någonting som flera av de organisationerna som vi pratade med uppfattade som en svårighet i just hur ska vi navigera i det här begreppet unga. Vi kan gå vidare. Ja, vi kollade ju också som sagt på implementeringen av de här strategierna. Hur ser det ut i verkligheten? De här strategierna och rapporterna berättar om hur det
ska se ut. Men för att förstå det lite djupare så ville vi också prata med organisationer som jobbar med unga. Och liksom se vilka konsekvenser omnämnandet av unga i strategierna får. Den här diagrammen visar just hur de organisationerna som vi pratade med, hur de inkluderar unga internt i sina organisationer. Och SPO står för strategisk partnerorganisation, som är alltså en organisation som arbetar med direkt med Sida och sen i vissa fall vidare förmedlar medel. Medan CSO är civilsamhällesorganisationer. Så enligt enkäten så inkluderar 21% av de strategiska partnerorganisationerna unga i sitt interna och organisatoriska arbete. Med till exempel utforma policies, strategier eller handlingsplaner internt. Så. Och hos sammanlagt 63% av de tillfrågade organisationerna inkluderas unga inte alls eller enbart som målgrupp och mottagare. I civilsamhällesorganisationer så såg det lite liknande ut. 26% inkluderar unga som beslutsfattare i det interna arbetet. Och 11% har uppgett att de inte inkluderar unga alls. Vi kollade också, eller ställde frågan i hur det ser ut i de insatser som de här organisationerna bedriver. Alltså utvecklingssamarbeten. På vilket sätt inkluderas unga i dem? Och det här diagrammet ska förklara, ni ska se så jag säger rätt. Den vänstra sidan i diagrammet är alltså procent som anger ganska många eller majoriteten av insatserna där unga inkluderas. Och den högra sidan visar inga alls eller enstaka. Så i strategisk partnerorganisationerna så var det bara 18% av organisationerna som uppgav att unga deltar som beslutsfattare i ganska många eller majoriteten av insatserna. Och i civilsamhällesorganisationerna så uppgav majoriteten att unga inkluderas i specifika insatser. Både som målgrupp, genomförare och beslutsfattare. Vi kollade på vilka utmaningar och behov finns bland oss som jobbar med de här frågorna. Varför ser det ut så här och vad behöver vi för att förstå det här arbetet på ett djupare plan? Och det vi kunde se då var bland annat att det ställs väldigt höga krav på anställdas erfarenheter inom organisationerna. Det här är ett citat från en intervjuperson. Biståndets arbetsmarknad är inte jättelätt att komma in på. Många är gamla i gamet och när någon slutar så premierar man lång erfarenhet. Men då tappar man någonting annat. Till exempel när man ska ta fram en policy. Då väljer man experter på olika sätt. Och då kanske det är så att utifrån ett erfarenhetsperspektiv så väger en ung person inte lika tungt som någon som har arbetat med biståndsfrågor länge. Yes. Andra utmaningar som kom fram var också att det finns en ambition om att ha väldigt fria riktlinjer och styrdokument. Och det leder till, eller riskerar att leda till, att gruppen unga missas. Sen pratade flera organisationer också om ungas flyktighet. Just det här att unga har en tendens att flytta, börja plugga, byta intressen. Och kanske ha flera olika engagemang samtidigt. Det kan dock vara så att det är en fördom. Eller att det inte behöver vara någonting negativt. Det kanske mer handlar om hur vi som organisationer arbetar i våra inrutade mönster och enligt våra strategier och system. Liksom. Det leder oss lite in på nästa, som är just hur organisationsstrukturen ser ut. Att många organisationer har krav på medlemskap.
eller att vi måste rapportera medlemskap. Och det är inte så som unga engagerar sig idag eller är intresserade av att kanalisera sitt engagemang. Så kanske behöver vi liksom ändra kraven och vägarna till makt och inflytande så att det inte bara är genom en position i styrelsen till exempel. Och sen kommer vi in på det här som ni var inne på lite tidigare om just hur vi definierar unga. Vi frågade också om, eller undersökte positiva exempel från organisationerna. Vad har fungerat bra i arbetet med unga? Och de möjligheter och framgångsfaktorer som framkom i intervjuerna med strategiska partnerorganisationer och civilsamhället var bland annat att genom att inkludera unga så kan organisationerna nå nya och breddade målgrupper när vi kommunicerar mot unga. Men flera lyfte också vikten av praktiska erfarenheter. Att ge unga möjlighet till att skaffa sig de här erfarenheterna som väger tungt. Att ha den praktiska erfarenheten gör också att unga vågar ta plats och kan ses som experter inom de här områdena. Det här är ett citat från en intervjuperson om just praktikantprogrammet. Den säger så här: praktikantprogrammet är ett bra exempel på hur vi kan ge unga mer makt. Den erfarenheten som en praktikant får är jättesvårt för oss på kansliet att få. Och då handlar det om att ta vara på deras vittnesmål och expertis. Ja, och också att ha liksom tydliga direktiv och uppdrag till unga för att ställa liksom högre krav på hur vi som verksamheter arbetar med unga. Sammanfattningsvis då, vad kom vi fram till? För att sammanfatta resultaten i rapporten så är det just att trots att unga är den näst största målgruppen i svenskt utvecklingssamarbete så omnämns unga som beslutsfattare enbart i 13% av de strategier som styr Sveriges utvecklingssamarbete. Det vill säga, unga är ofta med, eller är sällan med att ta beslut om de insatser som faktiskt rör dem själva. Enligt kartläggningen så, och de tillfrågade organisationerna så var det också få som arbetar med unga som beslutsfattare. Och många efterfrågar metoder för att göra det här. Det är många som vill och så här, inkluderar unga i, ja, men i projekt och så. Men att ta det till nästa nivå är ofta svårt. Och vi vet inte riktigt hur vi ska göra det. Så majoriteten av organisationerna saknar och efterfrågar metoder för att på ett meningsfullt sätt inkludera unga. En annan slutsats är att trots att flertalet organisationer arbetar med unga så är det många som lyfter svårigheten i att definiera unga som en homogen grupp. För att öka ungas möjligheter till inflytande och att skapa ett meningsfullt deltagande för unga så behöver vi se över vilka grupper vi når ut till och hur vi kan nå ut till fler. Vilka är det som får ta plats i de här frågorna eller representera gruppen unga? Den behöver breddas. Och vi behöver fortsätta jobba med det här. Vi behöver utveckla metoder för att inkludera unga i beslutsfattande processer. Vi behöver ställa oss själva frågan, hur kan vi försäkra oss om att unga har en plats i utformandet av styrelse och uppdrag? Vilka metoder krävs och efterfrågas av unga själva? Och hur gör vi för att motverka youth washing? Liksom? Eller att unga säkerställa att unga får plats och får ett meningsfullt deltagande också.
Vi behöver se över organisationsstrukturen och hur föreningslivet är utformat. Hur kan vi få utforma det för att bättre passa ungas behov och engagemang? Till exempel, hur kan bidragskrav och riktlinjer utformas för unga? Och också utveckla riktlinjerna för ansökan och strategierna just när det kommer till svenskt bistånd. Och där tänker vi att man kan utgå väldigt mycket från resolution 2250 som handlar om ungas deltagande i fredsprocesserna. Kan man applicera den även på andra områden? Att unga, säkerställa ungas deltagande och meningsfulla deltagande. Fint. Ja. Det var typ det som vi hade presenterat. Vi kommer finnas i Tea Time, eller Tea Room, som är nere i hörnet där. Vill du säga något om det? Nej, men vi kommer vara där om ni har fler frågor. Och där kan man också få rapporten om ni vill ha ett exemplar av den och läsa igenom. Så kom gärna och prata med oss i Tea Room.